Okay. Ja, andra halvlek. 7-8 minuter spelare. LSU Östra Lambohov, division 3 premiär på norra. 0-1 här. LSV som har gjort ett byte, huvudskadade Thomas Johansson gick ut och in istället Sanel Osmanovic. Östra som har varit det lite bättre laget. Sitter här med Borens Mattias Filipanic. Vad tycker du om matchen så här långt? Ja, jag tycker att Östra är lite bättre, men LSV krigar på. De är ju ganska farliga i djupleden då, LSV, så det finns väl poängchans ändå, eller vad tror du? Ja, Johan Folin är duktig, så att får han bara en friläge så kan det säkert vara. Ja, Boren igår då, 2-2 i premiären när ni hade tur, så Stefan Östling, eller chansmässigt var det en jämn match tyckte han, men spelmässigt var det Råslet. Ja, de var bättre, bättre så. Hade vi förlorat så hade inte sagt så mycket om det faktiskt. Nej. Vad tycker du om er än insats då? Var det en liten chock? Tuffare, det hade ni ställt in er på kanske, men det blev ändå lite tuffare. Ja, jo, det var det ju. Men det är väl bästa laget vi har mött hittills i alla fall i år. Så att, det var inte mycket till Realboren i den matchen. Så, nej. Så det kan du stryka nu. Men du hade ju en liten huvudroll där på något sätt. Att du, vad hände när du orsakade straffen på övertid där? Var det riktigt dumt eller? Ja, alltså. Det är alltid tveksamt i straffområdet när man blir dragen i tröjan, men det hade hänt ett par gånger under matchen, så att jag tror nog att han har samlat ihop sig till en straff där, men den är tuff att ta i 91, så att jag förstår Råslet att de blir... Ja, de var förbannade eller så? Ja, det var de. Det är inte ofta man får straff på det, för det dras rätt mycket inte. I tröja, va? Alltså, ja, du vet ju själv som back. Ja, alltså. Visst är det så. Men ja, det var ju skönt att vi kunde få en poäng i alla fall. Men ni var ju själva otroligt bra på hörner i fjol i fyran. Var det på en hörna det här? Ja, det var det. Ja, och det fortsätter alltså att ni är bra på det? Så ja, tror du. Däremot så var vi sämre på fasta bakåt igår, så att ja. Då har vi rätt mycket att jobba på. Straffen då, Daniel Einar var tydligen, eller kan man säga målvaktstavla, eller var en otur för målvakten? Han gick åt rätt håll och är på bollen, så, men bollen rullar väl sakta över mållinjen ändå, så att det var nära att det inte blev mål. Så okej med en poäng i alla fall i premiären? Ja, det får vi vara mer nöjda med. Sen har vi mycket att jobba på med spelet. Bra, tack så mycket. Vi följer matchen lite mer här. Per Janestedt till Sanel Osmanovic. Osmanovic vänder upp högerhanden, slår ett inlägg mot Emil Hjort som nickar, men blir inget av det. Målvakten Johan Karmesten, som vi känner igen från att skjuta inne på Volkup. Bollen till. Så en lång boll mot Josef Haddad, men Rickard Yngve kan ha varit någon annan spelar bak till Jimmy Karlsson. Jimmy Karlsson spelar en pastej mot Emil Hjort, som inte kommer rätt, utan Östria kan ta hand om bollen. Östria som äger bollen mest i den här matchen, eller så är mest snabba. Framstötar har inte bollen så mycket. Fasil Karlsson spelar fram till Josef Haddad som försöker hitta någon, men kan LSV bryta genom Jimmy Karlsson som slår upp bollen mot Johan Schelin som tar emot och vänder tillbaks till Emil Hjort som måttar en crossboll men går själv och tappar bollen. Och vi återkommer om en liten stund.